Yes, Jörgen Mäler, sportchef i Surahammar. Nu har försäsongen gått. Det har blandat och gett. Hur ser du på lagbygget så här några dagar innan premiären? Alltså, precis som du säger så har det blandat och gett. Även om det varit en fadäs i tisdags mot Köping borta så har jag är positiv. Det är jag. Vi har fått in många nya bra killar och många bra killar är kvar från i fjol. Och om vi fokuserar lite på de nya killarna, vilka har imponerat, vilka är du liksom, ja men är det någon du är lite mer imponerad över än andra? En jag tycker spelar jäkligt stabil, det är Wille Hedqvist. Nyback från Segeltorp. Och vad är det som imponerar med Wille? Att han spelar stabilt, lugnt och spelar med de verktyg han har. Och om vi kollar på spelarna från förra säsongen, då är det någon som sticker ut redan nu under försäsongen? Det har väl som sagt varit blandat och gett lite och det har väl inte varit någon som sticker ut över mängden. Jag tyckte David Otter gick in på riktigt hög nivå när han började stå. Han har behållit sin form under sommaren. Om vi kollar på öppningen nu då, de första tre matcherna i serien blir mot ganska tunga lag om man ser utifrån tidigare säsonger, Mariestad, Dalen och Tranås. Förutom att vinna, vad är det egentligen som är viktigt nu i början av säsongen? Ja, det är att spelet funkar. Men det är ju, poängen är ju en stor faktor i det hela. Vi vill ju ändå gå för allettan och vi ska ju ändå möta dem. Så att då kan vi lika gärna ta det från början. Och om du får sia lite då, hur tror du det går i premiären på söndag? Jag tror vi vinner. Allvarligt så tror jag att vi vinner. Ja, man har inte samma oroskänsla som man har haft tidigare genom åren heller. Utan att vara kaxig så är det liksom, vi går ju in med ett bättre lag och då kan man ju förvänta sig mer också. Då så, tack så mycket Jörg. Tack så mycket.